Tack allihopa. Glöm inte, tummen upp, subscribe och så ses vi i nästa klipp. Ha det bäst. Jag sitter här med två tjejer. Vad heter du, sa du? Jonna och Johanna. Jonna och Johanna. Fan vad, förlåt. Men fan vad bra YouTube-namn ni måste ha då. Jonna och Johanna. Jonna och Johanna. Sju gånger kanske, men ingen bara namn. Okej, vad heter kanalen? Hent-TV, Jonna och Johanna. Nu har vi sagt det 10 gånger. Nu ska vi säga så här, välkomna till YouTube! Hej! Hey. Alltså, nu känner jag ändå lite glad här, för vi sitter med Smile. Det, ja. Du är en av mina favoriter på YouTube. Tack så mycket. Ja, varsågod. Så säger jag det till alla. Nej. Mest för att jag inspireras av din träning. Ja, tack. Mm. Tack så mycket. Du har kört ganska hardcore på träning på YouTube precis som jag. Ja, vad händer? Nej, men så här, jag bara känner så här, det är jag liksom. Och jag gillar liksom nischa in mig på det här med träning. Sen är det inte så många som gör det, så... Det är kul. Jonna tränar också ganska mycket. Nu vill jag veta lite här mellan er två. Hur många armhävningar gör du? Kan du göra max? På fötter då. Va? Jag brukar göra på knä. Hur många gör du på knä? Det vet jag faktiskt inte. Jag har aldrig maxat. Jag brukar inte träna bröst. Du, jag vill ha ett nummer här. Hur många sit-ups gör du? Det kan jag nog hålla på med ett tag. Jag tror nog att du gör fler än mig. Lite, du är jävligt mycket lättare än vad jag är i överkroppen. Ja, så mycket ju likt med det. Vad Johanna gör på gymmet. Hon pratar i telefon på gymmet. Ja, det kunde jag tänka mig. Men vi träffar ju dig här idag för att du är med i Lingonligan. Mm. Alltså den nya serien. Det är liksom ingen dokusåpa, ingen reality-serie. Det är alltså en skådespelarserie, vad heter det? Exakt, så kan man säga. En serie. Ja. Exakt. Det är komediserie. Sist i division 7. Då förstår jag att ni behöver en tränare. Det är jag som äger all mark här. Jag måste välja ett. Vinninge eller Nöbel. Cruyff, lagkapten. Vad heter han? Det är en hon. Jag sätter inte min fot på den planen. Får ni ha en ny tränare? Jag grejer inte det. Fel, ja, men du vet. Woho! Kom igen! Det är vad fan! Ja! Ja! Är mina gubbar är där? Cruyff! Det kommer bli riktigt fin betåker. Lingonligan kommer i vår på TV3 och via Free. Komediserie. Men jag kände att jag var klar med allt som hade med reality att göra. Nej, i den senaste säsongen ville jag ju egentligen inte göra... Jag kände så här, okej, men jag gör det en sista gång och så får det vara. Och nu så kommer jag liksom bara börja riktigt drama eller komedi liksom på det här planet. Men alltså, hur fick du det här jobbet undrar man ju? Det är superspännande. Jag tror att jag jagade olika regissörer, castingledare och allt vad det är. Och sen var jag på casting. Du sprang efter dem? Nej, men typ, jag var ju så här, hallå, hallå. What's up, man? Give me some job, man. Nej, men du vet så. Nej, men... Jag hade lite tur att en av regissörerna som gör block 2 i det här serien kände jag lite grann. Och då skickade han mig till en castingledare. Och då var jag där och castade och hon tyckte om min acting. Och sen ledde det ena till det andra så fick jag rollen. Så det var kul. Kul att det gick bra. Jag tycker det är jättekul att se dig alltså skådespela. Det ska bli superroligt. Kan vi få se lite smakprov här nu? To be or not to be. That is the question. Jag känner igen den där repliken. Vart är den ifrån? Jag tror det är typ så Hamlet eller något sånt. Oh, du är ju ändå lite hemma redan på TV3, via Free, via Play där. I och med Paradise Hotel. Där har du ändå varit med 2 gånger. Exakt. Men skillnaden här är ju att i Paradise Hotel så fick du ta med dig väldigt mycket hem. I senaste säsongen du var med så fann du kärleken och då blir det liksom, då är det ju inte slut när du slutar sändas på TV. Utan nej, här är det ju ändå, det är ju bara en roll. Exakt. Och det är ingenting du tar med dig hem. Vad är skillnaden där? Alltså, ja, men skillnaden är ju, där är man ju lite sig själv. Mm. Fast det är ju fortfarande ett spel så man måste ju ändå fejka lite. Liksom man måste ju vara lite falsk där inne väl för det är ett spel. Här går man ju in i en karaktär och i och med att det är min första gång framför liksom en kamera där jag ska spela en annan roll. Jag heter Alex i serien. Då är det lite press också samtidigt. Nu känner jag så här, nu har vi snackat om Lingonligan och så vidare. Nu måste vi prata om dig, Smile. Jag är ju nyfiken på här nu. Alltså, jag har ju följt dig och Emma på YouTube. Men nu har jag inte sett några videos överhuvudtaget sen den här videon när ni pratade om att ni har flyttat isär. Exakt. Är ni tillsammans idag eller vad händer? Nej, det är vi inte. Vi är inte tillsammans. Vi har inte varit tillsammans sen i julas.
Så jag flyttade ut lägenheten runt nyår och Emma bodde kvar där. Och vi har inte någon kontakt idag heller. Så ja. Men hur kommer det sig? Vad var det som hände? Det var inget speciellt som hände. Det bara liksom... jag menar, man kan väl säga att det kändes kanske lite mer som en flört, en fling, än någonting som kanske var väldigt så här som man skulle bygga på. Sen tror jag att jag också kanske inte riktigt var helt och hållet redo för det. Jag gav det verkligen en chans från hjärtat, men jag kände ju sen successivt att okej, jag kanske ska vänta lite till. Jag kanske inte är klar. Var det du som sa som liksom inte ville? Ja, alltså jag vill inte säga så här, okej, jag var den som gjorde slut eller dittan dattan. Men hon var ju definitivt, hon gjorde ju inget fel liksom. Hon har inte gjort något fel, utan det var väl jag som bara kände att jag behövde... Jag kände inte riktigt att jag ville gå in i ett förhållande helt och hållet. Men ni bodde ju ändå ihop, eller? Ja, vi hade flyttat ihop och vi bodde ihop i några månader. Alltså, uppbrott är ju allt jobbiga och vi gillar ju att snacka om sådana här kärleksgrejer och allting också för att alla har ju varit med om det. Det är det som är så sjukt. Mm. Alla har varit med om uppbrott. Jag hade aldrig varit med om det, för det var mitt första förhållande och min första flickvän, om man ska säga så. Så jag, det är första gången för mig. Så det kan ju också ha varit lite av en grej att jag ville liksom prova på, se hur det kändes. Se om det här var någonting för mig. Och jag tycker ju om förhållande. Jag tyckte det var mysigt att vara i ett förhållande. Men jag tror inte bara riktigt att jag vill vara i det just nu. Jag tror jag vill vänta ett år. Och alla mognar vid olika åldrar. En del vill liksom gå och gifta sig när de är 20-25. Andra mognar kanske vid 30-35. Så jag tror bara man måste lära känna sig själv och inse när det funkar bäst för en själv. Och jag tror att hon, till skillnad från mig, är en tjej som vill ha ett förhållande nu. Och gå in i ett förhållande helhjärtat nu, medan jag behöver lite tid. Men var det jobbigt liksom, alltså när du gick igenom, eller när du gick igenom uppbrottet och flyttade isär och allting? Ja, såklart det var jobbigt. Alltså man är ju ändå tyckt om personen, man har älskat den. Och sen är det ju jobbigt också för att båda två är offentliga. Och då blir det så mycket typ någon form av press från omgivningen. Att hela tiden uppdatera vad som händer och vad vi gör. Och det är nästan som vår skyldighet att berätta för folk att vad som händer varje dag. Fastän jag egentligen gärna vill hålla mitt förhållande vill jag gärna hålla privat, men det funkar ju inte. Nej, det blir ju svårt. Jag förstår det, men hur känns det nu så här, nu när du har gått igenom alla de här känslorna, det var ditt första uppbrott. Alltså, vad känner du att du har tagit med dig? Jag har sagt det till Emma också, jag är sån här person, jag försöker bara ta med mig det positiva. Jag vill komma ihåg henne från våra bästa stunder. Jag vill inte komma ihåg henne från någonting med gråten och sånt, eller drama eller allt vad det är. Så jag försöker ta med det, men jag tror inte att alla tänker likadant. Jag tror att vissa försöker se inte det positiva lika tydligt som jag kanske gör. Så jag tar med mig det positiva, vad jag lärt mig, jag lärt känna mig själv. Hon gjorde mig till en bättre person när jag var med henne. Och jag tycker om henne som fan för det. Jag tycker om henne fortfarande, men jag saknar inte det vi hade. Nej, okay. Men vad fint. För vi har också snackat mycket med Felix Sandman under Melodifestivalen som sjöng en låt om sitt uppbrott. Och han pratade mycket om att killar ofta inte så här, men det tillåts kanske inte att gråta och visa känslor på samma sätt när man går igenom tuffa saker som uppbrott. När ni gick igenom det, grät du liksom? Jag grät direkt. Men grejen är så här att jag tror att jag har hört att tjejer sörjer först och sen kommer de över det, medan killar går loss först och sen sörjer. Kommer lite senare reaktionen liksom. Exakt, men jag har lärt mig av tidigare erfarenhet, inte i förhållande då, men liksom känsla överlag när det kommer till familj och sånt, att man ska ta itu med de känslorna man har direkt. För att det blir jobbiga konsekvenser när man grävar ner dem. Senare blir det jobbiga konsekvenser. Så när vi, så fort vi gjorde slut där runt nyår och de dagarna efter i början på januari, då så drog jag tillbaka till Malmö och var där nere i lägenheten. Jag har min lägenhet i Malmö och bara var där för mig själv och behövde liksom samla tankar, samla tid. Och då var jag ju liksom ledsen och bearbetade det för att senare kunna komma tillbaka och gå vidare. Fan vad strångt av det att du bara tar tag i det och så här, nu får jag sörja och då måste jag göra det. Ja, men så känner jag att man måste göra, för man kan inte, jag är så här, om man bestämt sig för att gå ut ur ett förhållande, då måste man ta det valet och gå ut ur det. Man får inte, jag ser många vänner på, de pendlar fram och tillbaka hela tiden och då blir det bara exakt samma sak fast om ett år framöver. Så
Alltså, superhelt verkligen. Hör ni det alla killar säger jag? Våga gråta och våga vara precis som man är och våga liksom släppa ut alla känslorna. Det är viktigt tycker jag, eller hur? Verkligen. Jag tycker det är starkt att gråta. Och alla killar och tjejer, kolla på Lingonligan, eller hur? Ja, med smile. Lingonligan. 5 april. Vi vill se smile spela på riktigt och inte bara i reality-serier. Mm. Okej allihopa, glöm inte tummen upp, subscribe och så ses vi i nästa klipp. Ha det bäst. Wait.